1294 visar att linjerna ax plus by är lika med c och bx minus ay är lika med d. Där a och b är 12 skilda från noll, alltså de, är, de får inte vara noll, är vinkelrätta mot varandra. Vinkelrätta mot varandra betyder k1 multiplicerat med k2 är lika med noll. Mm. Så omvandlar vi båda med båda ekvationerna eh, i koform. Så so, har vi ax plus bi är c. Negativ ax där till båda led. så so, att den här blir noll. Så so, bi är c minus ax. Sen so, har vi det med b. Alal gör uh, vi kanske en kastar vi omkull dem. Annan ordning så. So, A negativ X. A dividerat med B. X. plus c dividerat med b. Så so min k1 är negativ A B. Nej, negativ 1 ska det vara där. Förlåt. Det var inte alls meningen att förvira er. Det ska vara negativ äter. Så. Ska vi hitta k2 då. då? Ska multiplicera med k Så har vi bx minus ai, eller kan d. Om vi subtraherar bx då, the led, så att den här blir noll. Så har vi negativ a är lika med negativ bx plus d. Det lika bra att göra om det. Negativ a, vi dividerar båda alla termer. Negativ a. Här har vi e är lika med b dividerat med a x plus eller minus d, dividerat med a. Och Vår k2 är b dividerat med a, lika med negativ 1. Så Den och den är negativ 1, den och den är 1. Så har vi negativ 1 är lika med negativ 1. Då har vi visat att de är vinkelrätta mot varandra.